Folkhälsoministern Gabriel Wikström blev sjukskriven för utmattning i maj, och i somras så avgick han ur regeringen. Så här sa han då i Nyhetsmorgon. Det som min läkare ofta brukar säga, det är att det är inte så att du har soppat torsk, men du går på reservtanken. Okay. Du är inte utbränd, du har inte gått in i väggen, men du var väldigt nära att göra det. Och det tycker jag också är en viktig påminnelse, att även om jag nu inte gick in i väggen fullt ut, även om jag inte är utbränd i någon slags klassisk mening, så kommer det ändå ta ytterligare några månader innan jag är fullt återställd. Du har ju gått lite mer tid. Mm. Välkommen hit, Gabriel Wikström. Tackar. Håller du fast vid din, liksom, att du värjer dig nästan mot den diagnosen i det där läget? Har du förändrat din inställning till den? Nej, utan det var ju så att jag var nära väggen, men jag gick inte helt in i väggen. Men likväl så tog det ju lång tid att komma tillbaka. Mm. Hur mår du idag? Jag mår bra idag. Så idag skulle jag säga att jag är mer eller mindre helt återställd. Vilken är skillnaden mellan Gabriel Wikström idag och den Gabriel Wikström som intervjuade sig här i det här klippet som vi såg? Jag är mycket mindre trött. Jag kan göra mer saker, alltså leva normalt. Jag orkar med mycket mer helt enkelt. Det där, ibland kan jag uppleva, att, och jag kan själv också känna det när man inte riktigt har varit precis där, att man kan det där rycka upp det argumentet. Så att säga. Men om du skulle ta och beskriva vad det egentligen handlar om när man är så nära att verkligen ta slut som du var. Vad är det man orkar med egentligen? Ja, det är väl just det att man inte orkar rycka upp sig längre. Mm. Och man har säkert gjort det under en väldigt lång tid. Att trots att man inte riktigt har haft orken, energin, så har man ändå lagt i liksom, någon reservväxel och sen så har man kört på. Och helt plötsligt så funkar inte det längre, utan det tar helt enkelt stopp. Och det var det jag var någonstans i april-maj. Och vad får man för symptom då? Ja, man orkar inte riktigt ta sig ur sängen. Man blir väldigt trött. Man får svårt att komma ihåg saker, koncentrationssvårigheter med mera. Så att det är en väldigt tuff tillvaro och helt omöjligt att tycker jag fungera i vardagen. Det här var ju andra gången du var med om det här, och ändå så hamnar du på samma ställe igen. Varför då? Ja, jag tror att det var helt enkelt, jag trodde att jag hade lärt mig läxan, och sen så tänkte jag att som många gör, att när jag hade en stressig tillvaro så tänkte jag, ja men det här är inte riktigt bra, men jag kan köra på ett litet tag till, det finns ett ljus där borta i tunneln. Och så funkar det ju inte riktigt, utan det handlar ju om att lyssna på kroppens signaler och ta dem på allvar och se till att man får den återhämtning man behöver. Mm. Det här med att jobba i regeringen och jobba som minister, det är ju en väldigt speciell arbetssituation man ser så. Det är ju egentligen aldrig ledig. Hade det funkat, tror du, om du hade fått perioder där du kunde återhämta dig? De säger ju att vi är dåliga på återhämtning just i Sverige. Ja, för jag tror att det var det som var grejen i mitt fall, att jag knaprade in på de här perioderna av återhämtning. De två första åren som minister så funkar ganska bra med lediga helger, och jag hade liksom längre sammanhållen ledighet. Men sen efterhand så knaprar man in lite på det och tänker att det funkar nog ändå, och det var det som det inte gjorde. Det låg ju lite grann, även fast man hade sympati med din situation, över att du var just folkhälsominister just i det här sammanhanget. Men har det här lett till någon insikt på ett mer strukturellt plan för dig, vad det här handlar om? Det pågår ju faktiskt en epidemi av sjukskrivningar i utmattningssyndrom i Sverige. Ja, det gör det. Men jag var nog ganska medveten om den innan också. Men just eftersom jag var folkhälsominister så visste jag att nu gäller det att berätta om vad jag har råkat ut för. Det är för att det första steget för att kunna mota den här epidemin, det är att öka medvetenheten. Det är fortfarande så att folk i allmänhet, tycker jag, tänker att det här är någonting som drabbar vissa, och det är ett individproblem snarare än ett samhällsproblem. Och det är ju helt fel, det är för att det är ett samhällsproblem i första hand. På vilket sätt? Det är för att vi, som sagt, det är en epidemi. Det är någonting som drabbar väldigt många människor, och det har ofta att göra med hur man organiserat arbetet, vilka krav man ställer. Vi ser att väldigt många kvinnor drabbas av utmattning och utbrändhet. Det beror ofta på att man har två jobb minst. Man har både sitt yrkesliv och sen så har man ansvaret, huvudansvaret för familjen. Och det är klart att det är inte någonting som man klarar av i långa loppet. Mm. Blir det ett stressmoment? För mitt i allt det här minns jag, bara kort tid innan du blev sjukskriven, så minns jag att vi möttes på någon tillställning och du skulle precis ha barn, och vi såg och pratade om det. Du var oerhört inne i det här, men samtidigt var du så aktiv. Du var med TV
vi var varannan dag. Och när du var ledig gick du runt och spelade Pokémon Go. Så var det ju. Det gjorde vi reportage om också. Ja, men visst, det gjorde ni. Nej, men jag tror att allting spelar naturligtvis in. Men i mitt fall så var det just att jag fick en väldigt, väldigt hög arbetsbelastning. Och som jag inte tog på allvar utan lät pågå under för lång tid. Så jag hade ingen tid för återhämtning. Mm. Och det är ju det där. Hur ser du, liksom, hur är läget på våra arbetsplatser idag? Skulle jag säga att det är väldigt stressigt. Jag menar, vården som jag har fått följa väldigt nära som sjukvårdsminister är ju extremt stressig. Där vi har en period av höga pensionsavgångar kopplat med att vi har en massa unga nyutexaminerade sjuksköterskor och läkare och andra som ska in. Samtidigt som man ska bilda familj och göra allting som hör 30-årsåldern till. Och det är klart att då blir det en extra press på den personal som finns inom vården idag samtidigt som utmaningarna ökar. Mm. Och så vinstkraven naturligtvis. Det ska ju gå, liksom bli svarta på sista raden också och gärna med lite utdelning. Ja men visst, och samtidigt som vi har en situation idag tycker jag där man har nedvärderat chefskapet inom många organisationer och ledarskapet lite grann abdikerat. Och man har lagt kanske för stort ansvar på den enskilda individen istället för att se att det här är en organisation där det finns ett ytterst ledarskap som har ett ansvar för hur medarbetarna faktiskt mår. I din situation då, vem skulle ha sagt till dig? För som minister är man ju någon mån sin egen chef, även om det fanns dem över dig. Ja, det är ju det som är utmaningen. Att det var ju jag som skulle ha sagt åt mig själv. Ja. Sen kan man alltid fundera på, skulle man haft en annan struktur med mentorskap? Skulle man ha tittat på regeringskansliet i stort, hur man organiserar stödet till politiken och sådana saker? Men till syvende och sist, i min situation så var det jag själv som hade ansvaret. Men menar du att det är snarare liksom en organisationsfråga och ett ledarskapsfråga än vad det handlar om rationalisering och så vidare som man ju har hävdat i debatten kring de här frågorna tidigare? Jag tror att det är många saker som samspelar, men jag tror att ledarskapet och chefskapet spelar väldigt stor roll. Och då både i att kunna vara en närvarande chef och kunna se hur ens medarbetare mår, men också i hur ser man på de som jobbar på en arbetsplats? Tycker man att det är okej att man sliter ut dem och sen bara plocka in någon ny? Ja, det är ju inte särskilt rationellt att använda pengar till exempel. Sen är det ju säkert många... Men cheferna blir ju också utbrända. De måste ju ha någon slags stöd ovanifrån också. Ja, men visst. Och det handlar ju om kulturen på arbetsplatserna i stor utsträckning. Men det finns ju också ytterligare en dimension som många forskare pekar på. Det är ju att idag har vi en helt annan fritid än vad vi hade för bara 20-30 år sedan. Där vi också har tagit in prestationen och kraven i fritiden på mycket större utsträckning. Det ska liksom vara fullbokade kalendrar när man är ledig. Man ska åka på sina semestrar, man ska göra aktiviteter med barnen och alltihopa. Och det är liksom lite fult att bara lägga sig i soffan och titta på serien hel helg. Du, de här månaderna nu då, sen du lämnade regeringen... Mm. Hur har de varit? Du har ju fått barn till exempel. Hur går det när man ska då återhämta sig och bli frisk men du har en bebis som i någon mån blir chefen i familjen? Ja, men jag tycker det går väldigt bra. För att det är skönt en bra att ha, chef. Ja, det är skönt att ha en bebis som chef. För man får följa med i rutinerna och man får liksom, det går liksom inte att stressa med en bebis utan när den uttrycker sina behov då är det liksom bara att ställa upp. Men gör du en sån här råd som nyblivna mammor främst är det ju som får, det är att sova när bebisen sover. Mm. Lyckas du med det eller går upp och börjar städa köket och liksom vika tvätt? Ja, men det gör jag nog. Men nu är vi ju två hemma och har varit det under hela tiden. Så att det har ju varit ett fantastiskt privilegium faktiskt. Att få följa den här lilla människan båda två. Och det har ju gjort att vi kan avlasta varandra också. Du, vad har du för framtidsplaner nu då? Jag vet, vi ska kanske inte prata om politiken här just nu. Men är det det du tänker dig eller vad tänker du nu framöver? Nej, inte i första hand politiken. Men, och jag har lite olika alternativ som jag överväger, men jag har inte bestämt mig för någonting än. Det har ju tagit sin lilla tid att bli fullt återställd och det är det som jag koncentrerar mig på i första hand. Mm. Och sen får vi se vad som händer framöver. Ni får se vad som händer framöver. Vilken lärdom du tar med dig in i ditt framtida yrkesliv? Ja, det är ju att dra nytta av mig erfarenheterna av att ha blivit nästan utbränd en gång till. Och kunna lyssna på kroppens signaler men också inte ta på mig mera än vad jag tycker att jag klarar av.
Sen så hoppas jag kunna bidra med de erfarenheter jag har fått både som minister och personligen på olika sätt för att inte minst få hjälpa till att bryta den här epidemin av stress och utbrändhet som vi nu ser. För att det är ett växande samhällsproblem. Det var roligt att ha dig tillbaka här och du ser faktiskt mycket gladare och friskare ut nu än senast, måste jag säga. Vi ringer dig när du själva går in i vägen. Ja, men visst gör det. Ja, tack så hemskt mycket.